Dekksgjengen, selve spydspissen på enhver borig I Nordsjøen. Dugelige menn som med sin ved og fra de ord sørger for forsyning av verktøy, maskiner og annen boremateriell fra såkalte supply-skib, som ankommer til alle døgnets tider. Tider og I all slags vær trosser disse bolde karer moder Arturs verste raseri for å få utført sitt arbeid. Her ser vi kranfører Mullid med to av sine tappre menn på vei til et av disse meget krevende oppdrag. Opps, kaffen skal jo ut. Sannelig har man kameraskrekk også. Gonna lie.
one help me ignite. Love struggle holding you tight. Hold me tight, dog. Make me explode, although you know the route to go to sex me slow. And yes, I must react to claims of those who say that you are not all that. Sex bomb, sex bomb. Well, you're my sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. Yeah. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Turn me on, girl. Sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. Sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. Det är nedarbetare. Ta en liten dag. Ta ett litet. Ta ett litet. Ett litet. Det är till det här på mig då. Du lämnar. Värn om din favorit då. Min favorit då. Här är en stad vid som grann. Ja, grann. Ja, god kväll igen. Ja, du är på plats du. Ja, vi är uppe där du. Ja, du har cement och så, du vet ju sån i bulk. Cement är det, ja. Ja, är det slang och vär? Bra här, men styr på mig. Du vet jag gör det, nej. Vem på? Ja, det är bara att rulla bandet. Det är stilig, är det inte det? Nej, vet jag om det är förhållande. Det är bara We'll be right back.
Så det er her du støpper pluggene dine da? Ja.